Östergötlands sjöstad. Ett passande namn, särskilt en sån här trevlig dag tycker jag. Och här går jag på min promenadväg till ateljén med min Hulda. Alla årstider och dagar. Och nästan alla tider på dygnet. Inte den kortaste vägen precis, men den vackraste. Finns alltid något att titta på. Inspireras av och på samma gång uppleva hur ljuset påverkar både naturen och sinnelaget. Nära Vättern, Göta kanal, Motala ström och broarna. Doften av vatten, vinden och lugnet. Helt befriat från det digitala bruset. Märkligt. Här gick jag på samma bro med mina föräldrar när jag var liten grabb. Känns inte så länge sedan, men det var i början på 50-talet. Mycket har förändrats, men vattnet rinner samma väg och inget kan förändra det. Nu har vi bara en liten kort bit kvar. Välkomna till min ateljé och mitt galleri. Trevligt att ni är här. Jag ska be att få visa lite grann vad jag sysslar med här nere. Med mitt måleri, min teknik, mina motivval, mina färger och så vidare. Jag ska ge en liten snabb inblick i hur jag arbetar. Det här är grunden i all min konstnärliga verksamhet. Reliefen. Den jag bygger upp med hjälp av en lufttorkande lera. I olika lager, låter det torka, lägger på nästa lager och så vidare och bygger på tills jag får lagom höjd på motivvalet. Och därifrån bygger jag sen då med färger. Jag målar gärna motiv från vikingatiden. Det har varit min passion sedan jag var liten att fånga vikingaskepp och vikingarnas liv och levande. Det är en typ av porträtt som jag ägnar mig mycket åt genom åren. Att försöka fånga karaktärer på äldre människor och skapa uttryck och känslor. Och det är tacksamt att jobba med det i samband med det här med lufttorkande lera när man gör den här lågreliefen. Han är från Peru. Han heter Manuel Pires. Jag har aldrig träffat honom, men jag har sett bild på honom och jag ville gärna göra det här. Hur kommer det sig att du väljer just den bilden? Är det ögonen som får dig att... Ja, det är ju, mitt mål är ju att skapa karaktärer, det är så att ge liv i ett ansikte. Ser jätteslarvigt ut, men det kan det inte. Ja, det är ju, jo, det är det ju. Det är ju en fri tolkning av en situation, den här tavlan. Den har ju också en lite kryptisk titel, den heter 7714. Och det innebär alltså att 7 står för 7:e och 7, andra 7:an är för juli och 14 var 2014. Och den dagen var den varmaste dagen i Motala. Och eftersom det är svalt nere på sommaren så gjorde jag den här tavlan. Jag började med den då, den dagen. Och den ska ju symbolisera den värme jag kände då, solen och strålarna som strömmar ut. Det är några klippar som förmodligen har hängt där för att i en del i ett smycke för att det ska låta lite grann. Mm. Jag tror det är så. Det är ett hängsmycke som är, i verkligheten så är det inte större än 10 cm. Den här leran i sig skapar ju lite konstiga effekter. Vilket ju gav ju lite spännande uttryck för mig. Och den här tavlan kallas 6x6.